började med Summa då 2010 så var det väldigt nytt. Det fanns ingenstans. Och då passade jag på självklart att gå till Sats. Gå till de stora kedjorna, World Class och alla dem. Och frågade, hörru, jag kommer med den här Zumba-idén. Är det något ni tror att ska slå igenom? Och då sa de, nej, det där är bara en fluga som kommer att swisha förbi. Då tänkte jag, okej. Okay. Då går jag till någon mindre kedja, någonting mer nära. Och då gick jag till Huddingehallen. Ja. Och där var då ansvariga instruktören, eller ansvarig personalen, en argentinska. Mm. Och hon fattade ju direkt, han bara, åh, det här kör vi på. Mm. Så då tänkte hon, nej men vi börjar en termin med två gånger i veckan, tisdagar och fredagar. Och börja och se därifrån vart det går. Så då började vi där lite försiktigt och det kom så mycket folk. Det var fullt och alla ville dansa. Och det är därifrån det började. Så jag började då i Huddingehallen i Huddinge kommun. Wow. Och jag har kört där sedan dess. Varje tisdag, trogen tjänst. Och nu varje fredag fram tills jag fick barn. Och var där varje gång och kör. Och det är glada människor man har träffat. Jag har fått väldigt mycket, många goda vänner därifrån. Wow. Så jag tycker att Huddinge har varit startskottet just för min Zumba-karriär. Och därför är jag väldigt tacksam för Huddingehallen och för alla här i Huddinge som faktiskt trodde på det. Hur Zumba påverkar människors livskvalitet? Var ska man börja? Ja, börja från detta som du vill. Nej då, men alltså Zumban är ju träning förenat med dans. Mm. Och det är ju det bästa från våra världarna. Ja. Det är friheten, det är glädjen. Musik kan få dig att bli ledsen. Musik kan få dig att bli arg. Men musik kan också få dig att bli glad. Så då använder man den tanken att vi väljer glad musik. Vi väljer glad dans. Enkla steg som alla kan följa. Alla kan lära sig. Och då bildas en gemenskap i rummet. När alla tar höger foten åt höger. Vänster foten åt vänster. I samma takt. Så det blir en gemenskap. Och då blir det glädje. Det blir som en slags en liten fest. Yeah. Där man kan svettas i all frihet. Vad kom med intresse från 2010 att du satsade så? Jag tränade väldigt mycket på Friskis och Svettis. Och det är superbra träning. Men jag blev lite omotiverad i längden för att det var samma sak hela tiden. Springa tåvar runt salen, göra lite armhävningar, squats. Och det är jättebra. Men jag ville dansa mer. Och jag och mina kompisar som körde där, mina två tvillingkompisar som instruerade, vi började fundera lite på att man ska inte stoppa in lite dans i det här som ändå är bra träning. Och då letade vi runt lite på nätet och då hittade vi då något så kallade Zumba Fitness. Okej. Det var så här, wow, det här måste man ha. Och man fastnade för det ganska direkt. Där har ni hittat varandra. Precis. Och så småningom så började utbildningarna komma till Sverige. Och då tog man det direkt, man tog chansen. Och jag trodde verkligen på det. Det kändes rätt. Där känner du att det här är... Det här är någonting bra, det här kommer att slå. För att om jag hade kul, om jag tyckte det var givande, så förhoppningsvis tycker säkert några andra till. Viktigt att själva instruktören ska ha kul och roligt. Ja, alltså, sen kan ni smitta till andra. Ja, det måste ju börja där. Det kommer inte att börja med att deltagarna tycker det är kul för att du själv ska börja med det. Nej. Utan det måste börja med instruktören. Om instruktören har haft en dålig dag så kommer det smitta av sig lite på deltagarna. Men det är den jag ska komma. Och det är musiken där som hjälper alla. Jag menar, jag kör 13 pass i veckan i snitt nästan hela året. Och ibland är man faktiskt inte på topp varje gång. Men vad gör du då? Vad gör man då? Då hälsar man först på deltagarna. Och bara att faktum är att det finns de som har kommit dit för att dansa med dig. Det mår man bättre av direkt. Deras leende, deras energi, deras förväntningar på passet. Och sen så startar man musiken, man börjar värma upp. Och efter 2-3 minuter så är det allt borta. Då finns det inget annat som spelar roll än att man ska köra för dem. Yeah. Och liksom smitta av sig på dem. Så man mår ju själv mycket bättre efter den timmen man har kört tillsammans. Mm. Jag har sett i din Facebook, jag har ju snygga klackeskor. Ja. Vad är det här? Åh, den historien. Oj, ja, berätta om den. Jag fick massor av samtal att du ska berätta om den här med klack i skolan. Det är intressant. Åsa. Nej. Vad heter det? Så här var det.
Sydamerikansk dans, en väldigt sensuell dans, den väldigt, okay, det kan bli en väldigt sexy dans, och det finns ju självklart killarnas steg och tjejernas steg, mm-hmm, i dansen, deras roll. Och eftersom jag har 99,9% kvinnliga deltagare, så brukar jag alltid tjata på dem och säga dansa som om ni hade klackar. Yeah. Så de ska få den här, liksom den här känslan. Gympaskor är ju det man ska ha när man tränar zumba, men lyft upp lite, använd hälarna och liksom, använd er kvinnliga sida. Yeah. Liksom, det är bara jag. Det gör jag. Och, du hjälper till. Ja. Och det påminner man hela tiden. Liksom, andas, sträck på er, le. Och dansa som om ni hade klackar. Och det tog de till sig. Och ett jul 2014 tror jag. Eller var det 2013? Åsa har svaret där med tjejerna. Då var det mitt sista pass innan juluppehållet. Och då kom de med en liten låda till mig. Såg ut som en alla din chokladlåda, tänkte jag direkt. Julklapp. Tänkte jag, vad snällt, tack så mycket. Då tar jag upp när efter passet. Och då sa de, nej. Du ska öppna lådan före passet. Jaha, jag tänkte, okej, de kanske vill ha lite choklad. Så kanske ska bjuda det jag får. Det är okej. Så jag öppnar och då var det en liten låda med ett par klackskor på. I. Och glittrig. Ja, de var supersnygga, måste jag säga. De var snygga. Och då utmanar jag dem, om det är rätt storlek, då kör jag det här passet med de här skorna på. Och jag förstår inte hur, men det var rätt storlek. Jag är 41 och det var 41. Så då var jag tvungen att anta utmaningen och körde två låtar, två merengues med de skorna. Och det tyckte de var superkul. Ja. Wow. Den videon fick väldigt många likes. Yeah. Och tänkte jag, men då ska man skoja till det. Och då började jag ta med mig klackarna ibland när man åkte till Spanien på summaresa. När man åkte på olika event utom i Stockholm och i Sverige. Och så blev det en grej av det. Och då förväntar sig nästan deltagarna att man ska ha klackar på sig. I alla fall en låt. Max en låt. Så, varför det? Det är svårt att det gör bara ont. Jag förstår inte hur ni gör det. Helt ärligt, tjejer. Jag förstår inte hur ni pallar en hel utekväll. Så ja, två, tre låtar. Eller ja, nej. Två låtar var det. Och köra med klackar på. Och det är en rolig grej. Också för att visa att vi män också kan. Ja. Mm. Och det är fantastiskt. Det är mest en rolig grej med lite bakgrundshistoria. Ja, ja. Hur vill du påverka människors livskvalitet från nu till framåt? Ja. Min tanke från början var att faktiskt bara dansa lite. För jag gick ut väldigt mycket och dansade varje helg. Ja. Du vet, man gick ut vid 11-12 på natten och sen kom man hem 3-4 på kvällen. Mm. Och det var ju jättekul och jättegivande. Men det finns också en baksida. Man vaknar senare, man kanske dricker lite och då kanske man inte går och tränar på morgonen. Det är kul att dansa, det är kul att gå ut och festa med kompisar. Men jag gillar verkligen det, och då gick jag ut varje helg, varannan helg, och då det var slitsamt. Men det var ju kul. Men om man kunde flytta det här till träningen, då skulle man öka kvaliteten. Man skulle få festen. Man skulle få bättre självkänsla och träning och dans och fest samtidigt. Så då tänkte jag, men då kör vi på det. Och sen dess har jag fortsatt. Och deltagare skriver på sin wall på Facebook, på Instagram. Gud, vilket kul pass. Nu har jag lärt energin för kommande vecka. För här i Sverige, som ni märker, under vintern så är det ganska tufft. Det är lite mörkt ibland, lite molnigt och lite kallt. Och då behöver man kanske liksom komma till en lokal och bara liksom ta av sig jackan och ta på sig några bekväma gympaskor och bara fästa hjärnet tillsammans med 20, 30, 40 andra likasinnade. Mm. Och sen komma hem och fortsätta med veckan med laddade batterier. Mm. Mm. Om nya folk blir intresserade att bli instruktör, vad har du för tips? Ska bli zumba-instruktör? För det första, Du måste ha glädjen i att dansa. För det är ju det som är ansiktet utåt. Det är det som syns. Mm. Takten kan man faktiskt lära sig. Att dansa är någonting som man tränar med musklerna. Det är muskelminnet. Och den går faktiskt att lära sig. Mm. Upp i åldrarna i alla fall. Och viljan. Ja. Det är inte lätt. Det är inte bara glamour och stå längst fram och vara viktig. Utan det handlar mycket mer. Det handlar om dem. Det handlar inte om dig. Så du måste vara beredd på att släppa loss
dansa, men gör det för deras skull. Inte för din egen skull. För det är kanske 80% arbete, förberedelse, träna koreografier, hålla dig själv igång och i bra hälsa. Och så är det kanske 20% som är själva tiden du faktiskt är och lär. Ja. Tycker du att som instruktör ska själva instruktör ta hand om sin egen hälsa? Så för vi har sett att du tränar väldigt hårt med Peter Harby. Det måste. Ja, berätta. Ja. Varför är det viktigt? Det är superviktigt för att om man kör ett pass i veckan till exempel, säg onsdagar, du måste vara där för dem varje onsdag till 99%. Ja. Och sköter du inte din hälsa, det kommer först och främst synas. För det andra så kommer du inte palla. Jag menar, du ska ju ha bättre kondition, eller minst bättre kondition än deltagarna. Så du får inte sitta där eller stå där och bara vi skippar sista låten. Tanken är att instruktören ska ha minst lika bra kondition än sina deltagare. Och det sätter ju lite krav. Då måste du ta hand om din hälsa. Du måste tvinga dig att lägga dig tidigt. Börja se över dina kostvanor. Och tänka på att om du inte håller passet så kommer inte deltagarna komma till dina pass. Om du är frånvarande med jämna mellanrum. Precis. Nu, några instruktörer tycker att när de håller pass, då det är som en träning för dem. Då behöver inte att de ska träna enskild i sidan. Det är som att sova som att äta. Ibland kan man tycka att det blir tråkigt, men det måste. Man kan inte bara leva på zumba fast man vill. Utan det handlar mycket om också, man måste styrketräna kroppen. Det gäller att stärka ryggen, stärka benen. Och köra styrketräning är lite viktigt, att belasta musklerna för att de ska orka. När du filmar på Facebook live, det är otroligt. Det uppskattar jag, du påverkar människor. Då undrar jag, att vad betyder det här satsningen för dig? Jag gör inte det för min egen skull. Jag gör det för deras, för deltagarnas skull, först och främst. Men jag vill att alla får kanske följa dig. Ja, på så sätt. Men jag tänkte mer på att när jag filmar så tänker jag bara på att ha kul. Ska det spela kanske inte så stor roll om kameran är sned, eller om ljudet är för högt lite, eller om jag är svettig och bara liksom, det rinner om ansiktet. Det jag vill att videon ska förmedla hur kul det faktiskt är. Och är det ingen som har kommit och testat det, så ska de få det här. Det där vill jag också göra. Och komma och testa. Sen om de kanske inte fastnar eller tycker att det är svårt, då förstår jag. Men jag menar, gillar man att springa, då ska man hålla sig till det. Tycker man om att klättra, då är det ju det man ska göra. Man ska göra det man tycker är kul. Men testa en gång åtminstone zumba. Och uppleva den här känslan, den här härliga gemenskapen. Och det är det videon, det är det jag vill att videon ska liksom visa. Stort tack för att du finns. Tack för att du gör skillnad. Du påverkar så många människors livskvalitet. En varm applåd till vår käraste. Tack så mycket. Otroligt fint. Så länge man har kul.